som att han står. Mm, men han står. Det gör han faktiskt. Det ser ut som att han kommer framåt. Ja, det gör han. Oj! Mm. Det var inte så dumt. Ja. Var det roligt att landa? Ja. Jag ska ta dina benvittar. Okej. Okay. Du får inte vara benen där nere. Jag tänkte att du skulle behöva ligga och sväva som en helikopter lite.